Hej Jim, vi tänkte fråga dig lite om vad som hände igår. För vi, det filmklippet som vi har där ser vi bara när du har ställt dig upp. Och vi undrar lite grann vad som har hänt innan dess. Och vi kan förklara. Ja, jag kan förklara lite kortfattat och enkelt, för det är precis vad det är. Det var så att jag hade varit på socialen och för att söka bistånd till mat, och jag är bostadslös. Och fick pengar, rabattkuponger och så, som jag gick och handlade för. Och sen tänkte jag gå till torget, och det brukar sitta folk där. Och om man sitter i massa, så tänkte jag att då kan man väl lika bra få sitta själv och dela med sig av sin mat. Men det tyckte inte vakten, utan de tyckte att jag var i vägen. Och han sa på ett snällt och artigt sätt att du stör folket som går förbi här. Och jag förstår inte bara hur jag kan störa folket. Nej, vi har ju suttit där som Occupy, du har varit med oss. Ja. Vi har suttit i en månad, och det har ju den enda... Polisen sa att vi ska vara försiktiga och inte skräpa ner för mycket, men det har ju inte, de har ju inte kört bort oss från platsen tidigare. Nej. Så jag är väldigt förvånad över att de kör bort dig från platsen. Ja. Var du den enda som satt där, eller var det någon annan? Ja, nej, jag satt där själv, och folket gick förbi och tittade lite då och då. Men de brydde väl sig kanske inte så mycket om, för det är väl när den stora massan som påverkar. Det är ju inte individer vi ser till här i Sverige. Var individ, vi är olika, men i alla fall, då vakten såg mig, att jag stödde. Så folket måste ju, även om inte folket såg mig, så såg vakten mig som störande moment. Hur det kommer sig, det vet jag inte, för jag tyckte inte folket såg mig. Eller så såg de mig, så brydde de sig inte, då hade någon skygglappa på eller någonting. Jag vet inte, men på något sätt i alla fall så sa han, om du inte går härifrån så kommer du bäras ut härifrån till slut. Och då sa jag, då får ni göra det då. Det är bara att köra på. Jag har rätten att kunna sitta här lika väl som ni har och göra den här affären. Och sen kommer ju Farbror Blå, som jag kallar dem då. Och sa att det var ett störande moment och att jag inte satt där för någon sak som jag stod för. Och jag sa att jag behöver inte stå för någon sak. Jag kan väl sitta här och bjuda på mat. Dela med den och bara vara glad. Och då kommer Farbror Blå och tar mig därifrån handgripligen och säger att nu kör vi därifrån. Och när vi kommer ut så frågar jag, är inte detta allmän plats då? Här får väl jag stå, så det var så egentligen jag sa. Kan jag stå upp då? Nej, jag fick inte ens svar där inne. Jag kan ta det själv. Ja. Ska ni ta mina eller ägor? Nej, vi hjälper dig härifrån. Hjälper mig härifrån, men jag kan gå själv. Mm. Jättebra. Ja. Kanon. Eller så kan jag stå här bara med, om jag inte gör någonting, så kan jag stå här med en påse med mat, eller hur? Eller? Vilken lag avbroppar ni egentligen när ni... Polislaget 13 kapitlet. Förlåt? Polislaget 13 kapitlet, 13 paragraf. Vad säger den då? Vad säger lagen då? Du går härifrån. Ursäkta mig, vad säger... Vad säger lagen? Kan ni lägga någon på Sven? Jajamensan. Ja, kan jag stå här då? Får jag stå här? Ni bryter ju mot grundlagsskyddet. Nej, jag fick inte en svar där inne. Och sen tog de ut mig i bilen och så bad de mig, eller beordrade mig att sätta mig i bilen. Och så körde de iväg. De sa inte var när folk frågade och jag frågade. De sa inte var eller någonting, utan körde iväg. Jag har inte gjort någonting, jag har suttit med ett trevligt. Men
Men är han berusad eller någonting, eller hög? Ja, jag liksom... Den är oanpassad individ som kanske inte vet bättre än så, men en allmän rättighet måste väl jag ha, eller? Ja, jag är inte kan vara. Ja. Vilket brott har personen begått? Hallå? Oh, kan du stänga här, akta så att du inte klämmer den. Vem är du då? Ursäkta mig, vem är du då? Vad? Vem är du? Och sen körde de mig till Hisingen. Ja. Ja, och det släppte de av mig. Och sen tog jag vagnen tillbaka och satte mig igen och då kom lite mer folk. Då kom farbror blå igen. Aha. Men då hände ingenting då. Nähe. För då hade vi lite lappar och skrev lite kärleksresonemang. För jag satt ju där i fred. Men bara för att jag inte hade en lapp som såg fredfull ut kanske. Så hade jag bröd och lite ja, nötter och sånt. Jag ser det du har gjort som en tyst protest mot din bostadsbrist så att säga. Och det, ja. Det är en del av vad Occupy-rörelsen demonstrerar emot, att det helt enkelt inte finns bostäder för alla, att det inte finns pengar som räcker för bankerierna gör som de gör, och 98% av pengarna ligger på börsen och de spelar på dem. Ja, och så kan ju till folket liksom, att de att tyvärr är det så att folk som betalar skatt och så, de kanske ser ner på de som är bostadslösa bara för att. Men det tror jag inte de medvetet gör, utan det blir en reaktion utav att de får ett slags förakt mot dem, att de inte jobbar, men de kan inte förstå att de är handikappade och sårbara individer, att det inte finns några bostäder för dem som en gång i livet har haft eller fått skulder. Har du en gång skuld hos någon, så är det nästan helt intill omöjligt att få hyra en lägenhet. Och oavsett om man har skulder eller inte, så är det svårt att få tag i lägenheten i Göteborg. Jo, alltså ordningslagstörandet, du satt ju inte där och skrek och du nej, söp inte och du drack inte. Och vem är det som stördes? Och sen frågan. De bad mig sätta, de sa, beordra mig att sätta på bänken istället som alla andra. Och jag sa, vad ska jag där och göra? Jag vill inte sitta på någon bänk, jag vill sitta här. Jag vill sitta på det lägsta golvet som ni ser. Liksom. Ni har ju byggt jättefint här, varför kan jag inte få sitta där? Ja, du har väl lika stor rätt att sitta på golvet som på bänken? Ja, så jag kan ju stå, jag får lov att stå still på ett och samma ställe. Ja. Då kan väl jag lika väl få sitta still. Och dela med mig av mat och kärlek och tankar som flödar fritt. Jag har absolut väldigt stora problem att förstå varför om du sitter på en bänk eller om du sitter på marken. Eller ja, det är marken. Det är inte mark, men det är ju golv. Men om du sitter på en bänk eller ett golv på en allmän plats, så har jag svårt att förstå hur detta skulle vara störande av ordningen. Att människan sitter där utan, men herregud, en människa sitter där utan. Delar ut lite mat och så stör han ordningen. Varför tar man reda på dem? Så första hand skulle jag ha gjort. Mm. Varför? Hur mår du? Gå fram och fråga. Ursäkta mig, men hur mår ni? Kan jag hjälpa till med på något sätt? Nej, de kör bara ut den ifrån stan. De vill inte ha. Och ska de köra ut alla människor? Du undrar hur mycket det kostar då? Men upplevde du det att det var väldigt många människor som gick förbi dig just då, eller var det ganska... Nej, jag tyckte det var härligt och jag saknade liksom... Du såg alltså ingen trängsel på... Nej, det var lugnt. Alla gick liksom typ som de skulle och de gick väl förbi mig, de som ville. Ja. Det är ju... Jag är ju lika så, jag går väl inte på en som sitter ner. Nej, och du satt alltså mitt i... Ja. Mitt i Nordstan, i mitten, precis vid... Vid stjärnan, vid kompassen där. Precis, den som är på där. Och det fanns ingen butik du kunde blockera, eller ingång eller utgång eller på något sätt? Nej, jag satt i en vägkorsning och det bara för att jag satt i en vägkorsning så var jag blockaden då. Detta är alltså en gågata som är vägkorsning. Det är alltså inte tillåtet att cykla här inne, det är inte tillåtet att framföra fordon. Det enda som kan göra det är polis eller räddningsverket. Så du sitter alltså i mitten på en allmän
på ett allmänt torg, för det räknas ju som allmänt torg eftersom man går, det finns in- och utgångar i den här byggnaden. Ja, jag tyckte också det var allmän plats, eller som ett allmänt torg, men de tog mig därifrån och jag fick bära min sorg då ändå sen. På natten när man inte hade någonstans att bo. Det finns liksom inte en chans att jag kan ta en lägenhet. Särskilt med det här handikappet. Och det bryr sig inte polisen om mediciner och mot insulin. Nej, de tillkallar ingen psykolog eller läkare. Eller nej, nej, det är skit. De struntar i vilka mediciner folk är behovet av. För i min del, vad jag har upplevt, det är inte alla poliser, men vissa poliser. Men igår de frågade inte om nej. Dina symptom. Ja, man tycker minst att de kunde valt att ringa en läkare och fråga. Jag undrar en sak. Den här mystiska mannen som jag såg i början av filmen. Det var en blåklädd man, i civilklädd man, som hade rakat skallen, ja. Som satte sig i bilen sen. Ja, i fram där. Ja, det såg jag också. Sa han vem man var eller? Nej, jag blev väldigt förvånad. Jag vet inte vem det var. Jag såg inte vad han hade med saken att göra överhuvudtaget. Jag var rädd, jätterädd för den personen. Jag var rädd att de skulle boja mig och, så här, och köra upp mig i skogen och göra någonting. Jag visste inte vem den här mannen var. De uppgav inte heller vem de var. Och tydligen har man inte rätt att be och fråga om det är polisen. Så man vet ju aldrig om det är polisen eller vem det är. Sa han någonting alls eller? Han sa, jag hörde inte han säga ett knyst. Han var helt allvarlig, helt likgiltig. Jag försökte titta och förstå vem det var, men jag vet inte. Frågar du också vem man var? Nej, jag vågar inte. Jag vågar inte säga ett knyst i bilden. Jag blev bara väldigt förvånad att jag släppte av mig på hissen, för jag tänkte att de skulle ta mig längre bort igenom. Men när jag hoppade, jag blev överlycklig och då sprang jag tillbaka igen. Så tänkte, kommer de igen så kan man kanske få någon annan hjälp då. För jag hade ingen annanstans att gå. Och mina vänner brukar sitta där nere och fredligt diskutera och föra fina samtal. Så det är de enda vännerna jag har som jag inte känner ens, men ändå har jag att prata med. Jag var tvungen att vara här ifall jag skulle behöva gå till socialakuten eller någonting. Så låg det till alltså. Så jag blev helt förvånad över den här mannen, den här mystiska mannen. Jag vet inte vem det var, raken kille och såg ganska välbyggd ut. Ja, jag blev rädd. Verkligen. Men jag tänkte jag kämpar mig tillbaka, och för det är enligt min rätt att stå där. Så jag gick tillbaka, men jag vågade inte sätta mig i början. Jag tänkte sätta mig nu så kommer de direkt. Men sen så såg jag att folk kom, så satte jag mig ner ändå. Och då kom lite folk och då var allting okej. Då såg jag dem komma i en klunga och stå och diskutera. Men då gjorde de inget mer. Då satt vi där och åt lite grann och sådär och pratade igenom det hela och vad vi tyckte och tänkte. Jag är egentligen inte sur på polisen på något sätt. Jag är inte besviken på dem heller. Jag undrar bara vad som hände och vad som ligger bakom det. Deras agerande, om de tog det individuellt ett beslut eller om det var någon order ifrån någonting högre. För då skulle jag gärna vilja ifrågasätta den högre ordningen och var den kommer ifrån. Som ger sig på mig. Det kändes som jag sitter där och är samhällets fiende nummer ett nästan. Alltså, jo, man blir det som individ. Det är många som blir det som individ och utvecklar det som känner sig som samhällets fiende. Fast man inte är det. Man är tvärtom. Man är en enkel man som enkelt ger en gåva utan att förvänta sig någonting tillbaka. Bringar det åter som är alla som delar. Och det är kärleken. Jag kan inte äga någonting. Hur kan jag äga någonting? Jag vet ju ingenting om morgondagen eller...